Nu bygger vi båtmässa så det visslar här bakom. Det bankas och filas och framförallt putsas det på alla båtar. De flesta båtar är inne, men nu görs finslipningen på mässan så att det är attraktiva produkter som står här när vi öppnar på lördag. Den stora nyheten på mässan skulle jag vilja säga är att vi har aldrig sett så mycket världspremiärer. Och för mig som ansvarig för den här mässan så känns det bra ur två skäl. Dels, och det är kanske viktigast, att det verkar som branschen är på väg att återhämta sig efter den dalning som vi givetvis fick under den här lågkonjunkturen. Men som ansvarig för mässan så är det också ett bevis på att vi gör en bra mässa. Så jag tror att vi har över 20 lanseringar här, alltså båtar som aldrig har visats tidigare. Först och främst vill jag presentera mig, kanske Peder Östlund, och jag äger och driver tillsammans med min hustru, Agape Life AB. Och det är första gången vi är nere i Göteborg, vilket ska bli jättekul. Vad som jag frågar idag så frågar de mig om vad man som speciellt med Göteborg. Jag har bara hört att det är en roligare mässa. Så det ska bli kul, för det kan bli lite långt ibland med 10 dagar. Jag heter Mats Eriksson och är vd för Sweboat som är båtbranschens riksförbund. Vi är här på mässan som en medarrangör till Svenska mässan och båtmässan i Göteborg. För vi tycker att det viktigaste som finns är naturligtvis att båtlivet växer i Sverige. Och att det blir större och större och att det också är tryggt för alla konsumenter att vara kund i båtbranschen. Det är så att våra medlemmar inom Sweboat, de har lovat en massa saker för att få vara medlemmar hos oss. Som gör att ni som är konsumenter ska kunna känna er trygga, både när ni är på sjön förstås, men också när ni är kund hos oss. 2 miljoner människor ute på sjön varje år i båt, vet vi sedan undersökningar. Så man kan ju verkligen konstatera att det är en stor folkrörelse, att båtlivet är enormt stort intresse i Sverige. Sen finns det nästan 1 miljon båtar i dagsläget. Inte alla som anses sjödugliga, men uppåt 800-900 000 båtar som är i sjön och som används varje år. Så det är en stor bransch också, och vi som bransch ser till då att det finns bra servicevarv som kan ta hand om båtarna. Att det också finns reparationsmöjligheter på sommaren och så vidare och så vidare. Och här på mässan kan vi ju se att båtlivet och båtbranschen är större än någonsin, och det är nästan fullt här i gångarna som vi kan se. Många båtar som har premiär för första gången, alltså både i Sverige och världspremiärer. Vi ser en hel del dagturssegelbåtar, det vill säga att det är små, mindre enkla segelbåtar att ta sig ut med över dagen eller kanske åtminstone en natt kunna sova över ombord då. Och lite som vi ser runt omkring oss här, båtar som är gjorda för dagsturer. Vi svenskar älskar att sticka ut över dagen och bada eller fiska eller ta oss till någon krog eller en restaurang och käka lunch. Och rent av bo kvar på något vandrarhem eller hotell också. Vi kan se de senaste 20 åren då att dagtursanvändandet har blivit mycket större i förhållande till att man förut kanske var ute i ett par, tre veckor. Det är definitivt en trend utifrån 2 olika anledningar, tror jag. Det ena är att det är väldigt svårt att få tag på båtplats. Just här på västkusten är det oerhört svårt att få tag på båtplats. Det är någonting som kommunerna borde brottas med mycket mer, tycker vi. Det andra är att det ger ju naturligtvis en frihet. Och frihetskänsla är en av de stora, viktiga honnörsorden när vi pratar båtliv. Att kunna ta sig fritt till olika platser. Den friheten ökar naturligtvis om man har båten på en trailer. Jag tror att det kommer bli en bra sommar. Och det är bra. Jag tror att många kommer vara ute på sjön i sina båtar. Vi vet genom nyligen gjorda undersökningar att fler och fler använder sina båtar mer än tidigare år. Vi vet också att människor kör långsammare på sjön, kör säkrare på sjön. Det är på grund av högre drivmedelspriser också, men också att man tänker på miljön och utsläppen och så vidare. Så en lugn båtsommar med många ute på sjön, det önskar vi oss. Det här bygget är en dagseglare med centerbord som är konstruerad av Joel White. Ja, den är uppbyggd med CD-lister först. De här som vi ser här. Sen är det 2 lager faner på. Som man ser här. Och alltihopa limmas med epoxy. En metod som då kallas för kallbakning. Ja, så här ser CD-listerna ut. De är gjorda som en hålkärl på nedsidan. Och
motsvarande rundning på översidan så de passar ihop och följer varandra bra. Stäven här, både för- och akterstäv är lamellimmade med 2,5 mm furufaner. Så det blir väldigt starkt. Sen när vi pratar ordet världs så kan vi säga att vi har ju också väldigt mycket världskändisar här i den seglarhall som vi har byggt upp. Där vi har både en stor bassäng där man kan köra radiostyrda modellbåtar och där vi också har vår seglarscen där vi kommer se kända seglare som Magnus Olsson, Ola Skinnamo, Gurra Kranz, Pelle Pettersson. Listan kan göras jättelång, så det är ett fantastiskt föredragsprogram. Fritt för alla besökare att besöka och komma och lyssna på. Båtmässan öppnar ju lördagen den 5 och lördag söndag har vi öppet 10-18. Sen under måndag till torsdag kör vi lite kvällspass och då öppnar vi klockan 12 och öppet till klockan 20.00. Och sen stora finalen är då fredag, lördag, söndag den 11-13 februari när vi är öppet 10-18. Så det gäller att skynda hit så sommaren blir ännu bättre än vad den blir utan båt. På tisdag i nästa vecka så tänker jag på Stadsbiblioteket prata om sjömat på 1700-talet. Det kommer att handla om de villkor som sjömän levde på när de var till sjöss. Såväl i handelsflottan som i örlogsflottan. Vi kommer att göra en resa till Kanton och tillbaka. Se vilka faror som lurar och fundera lite grann på vilka villkor sjömännen hade. Vad de fick att äta, vad de inte fick att äta, vad de fick att dricka, vad de inte fick att dricka och vad detta kunde ha för betydelse. Att rent fysiologin är ju densamma nu som den var för 200 år sedan. Vi är lite större, vi är möjligen lite starkare, men vi är säkert mycket mer bekväma av oss. Så frågan är om vi hade stått ut med det rent psykiskt. Jag tror att vi hade klarat det fysiskt. Men att, som Evert Taube sjunger, törna in med våta kläder i en sur och usel skans och så ut igen och alleman till väders. Det betyder ju att de hade nog ganska vidriga förhållanden, vilket de stod ut med tack vare att de inte kände så mycket annat. Vi som är vana vid varma tofflor och elvärme och centralvärme och alltid varm lagad mat, vi kan nog knappt föreställa oss hur det var på den tiden. Ja, jag kan säga något om kosthållet. Det är, om man tittar på det, otroligt enformigt. Och bara det skulle nog göra att de flesta inte skulle orka äta det, för de skulle läs ihjäl väldigt snabbt. Men det finns en del mycket intressanta aspekter på näringsinnehållet i den kost som de fick. Det som kallas för skeppsskorpor var naturligtvis inte av typ pågens eller påls möra skorpor som vi har nu, utan skorpor var helt enkelt torkat bröd. Man kunde inte ha med sig färskt bröd, för det möglade ju ofelbart, utan det fick vara torrt bröd som i bästa fall bara innehöll lite utav skeppsmask och annat. Och lite, och förhoppningsvis hade inte råttorna ätit upp det heller. Man hade med sig framför allt torkade ärtor. Man hade med sig korngryn, man hade med sig saltsill, man hade med sig saltfläsk. Och så hade man lite vatten och öl och så lite olja. Och så hade man med sig sprit för emergencies. Man fick inte en sup till maten, man fick nog en sup. Ja, det är lite olika i örlogsflottan och i handelsflottan och det är skillnad på när de var ute i krig och inte. Under krig så fick man mera för att våga strida. Och i handelsflottan så fick man det kanske någon sup per vecka. Men det står väldigt noga uttryckt att detta kunde utökas om kaptenen så funnit det nödvändigt. Man slaktade ombord. När man lämnade Göteborg så var man nog nedtyngda till bredden med allt vad man kunde få tag på. Och man visste att det gällde att äta upp det snabbt innan det förfors. Och då var naturligtvis
levande djur det bästa, för de höll sig friska och någorlunda sunda ända till dess att de slaktades. Och det är ju intressant, för i färskt kött finns det en hel del vitaminer som man kanske tror att det bara finns i grönsaker. Och där fick man rimligen nytt vatten, och där lastade man ombord spanskt brännvin om det var så att det svenska hade tagit slut. Och då var det väldigt viktigt att man spädde ut det spanska brännvinet, för det ansågs nämligen alldeles för starkt och annars skadligt att dricka. Genomsnittligt så var det väl kanske en tiondel av de som åkte ut som aldrig kom hem igen. Vilket naturligtvis är horribelt från vårt perspektiv, men kanske inte för sjömän i allmänhet. Och det var väldigt mycket bättre än de som tjänstgjorde på örlogsflottan också i fredstid. Vi har träffats här idag på skärgårdsterminalen på Saltholmen för att tala lite grann omkring Göteborgs Energis planerade vindkraftsetablering i Hakefjord. Jag heter Ove Nikander och jag bor permanent på Brännö sedan 10 år tillbaka. Och den här etableringen eller prospekteringen som nu har påbörjats har kommit till vår kännedom under hösten 2010. Och i samband med det har jag engagerat mig i detta via en förening som heter Göteborgs kultur- och miljöarv, GKMA, som enbart arbetar för syftet att få stoppat denna tilltänkta etablering. Vi som sagt kan ju inte förstå att någon överhuvudtaget kommer på tanken att göra en industrialisering mitt i vårt hamninlopp, som kanske är ett av Europas vackraste inseglingsinlopp till en hamn. Och Göteborg, som är Nordens i särklass största hamn, skulle ju få väldigt negativ publicitet av detta. Dessutom så har vi ju en turistnäring här som är betydande, och den är ju ratificerad i Sverige som en basindustri. Och jag tror att väldigt få människor skulle uppskatta att åka ut till Vinga och ut i skärgården och behöva åka igenom den här vindkraftsanläggningen.